Där rullar kameran. Ja, och här i Gyllingas utmaningsstege så ser vi till vänster Ezekiel på plats 5. Som då är utmanad av, vad hade du för namn? Det är inte han, Kilian, på plats nummer 7. Och de har valt långsvärd. Är båda fäktarna redo? Ja. Hälsa på motståndaren. På mitt kommando. Lägg an. Och där har vi en armträff. Då väljer jag att fortsätta. Åh, var det en dubbelträff där, va? Faktiskt. Fy! Väldigt lätt i magen, men det var där. Så jag tar den. Ja, efter första bouten så står det fortfarande 0-0 i segrar. Är båda fäktarna redo? Ja. På mitt kommando. Lägg an. Första vinsten till Ezekiel, eller hur? Ett poäng till Ezekiel. Yes. Ja, är båda fäktarna redo? Ja. På mitt kommando. Lägg an. Ja. Oh, snyggt huvudträff där. Då står det efter 3 bouter 1-1. Då måste det vara en till avgörande, eller hur? Yes. Båda fäktarna redo? Ja. På mitt kommando. Lägg an. Ja, armträff mot huvudträff så ser vi segrare Ezekiel. Som nu kliver upp ett steg i segern.